Hei og hallo der! Nano is speaking, a.k.a. Ola Enberg. Jeg hadde tenkt å summere dette Fyrkløven Training Camp i en podcast i stedet for noen type av videoblogg eller i noen form av diaretekst som Kinderegget Style som man levererer i journalen. Så tenker jeg nå bare snakke litt grann her om litt refleksjoner der jeg har hunnet smelte allting og så der. Och som en liten kort update kan jag säga att jag sitter i bilen. Det är onsdag kväll. Snön vräker ner. Sitter och drar i mig lite en liten egen häxblandning här inför en stundande pass med lite salt och aminosyror och långsamma kolhydrater. Och jag ska helt enkelt bara freestyla lite reflektioner från helgen. Och jag ska försöka att hålla detta ganska kort. Om jag ska säga som så här, bara med rent praktiska grejer så måste jag säga att jag är skitnöjd över hur helgen utvecklade sig. Inget egentligen krångel eller någonting. Allt flöt på väldigt bra. Bra struktur innan och alla höll sina tider och allting funkar. Och det blev lite sådana här små saker man hela tiden får tackla med och improvisera. Folk som kommer upp mitt i natten, torsdag. Och sådana där grejer och lite grann med maten och time och käk och så här hotellet. Då. Men med koder och allt. Men alltså allt vart skitbra. Festen, total succé måste jag säga. Alla skötte sig jättebra. Trots alkohol. Vilket är skoj. Nu var det inga stora mängder men det brukar oftast bli någonting skit. Men det var super solid inställning av alla måste jag säga. Men om jag ska köra lite här bara från huvuden 5-10 moments så att säga så utan någon typ av rangordning så måste jag ju ändå säga att lördag kväll Sarre biktar sig om sin tid som busringare och jag ska försöka ge mig på en liten typ av imitation här om hur det lät med Sarre då har jag liksom börjat något sånt här. Alltså du vet han är Ingvar Oldsberg. Alltså han har skyddat nummer. Han är skitsnäll. Han har ingen skyddat nummer. Han är skitsnäll. Han har inte ens skyddat nummer och alla säger att här kan man ringa. Och då sa jag och min kompis vi gick på gymnasiet då. Alltså vi ringer Ingvar Oldsberg och så liksom tog jag upp luren och så ringer och så svarade han, är det Ingvar? Och så liksom jag fått inte ingenting. Jag vet inte vad jag ska säga. Och då var det Ingvar Oldsberg. Han har inte ens skyddat nummer. Och en on. Han har liksom Sarre bara liksom hetsat upp sig totalt för sin lilla busringning där under gymnasietiden och jag tycker att det var så extremt jävla roligt bara. Vänta, jag ska dricka lite här bara. Och det höll jag på att skratta ihjäl mot totalt. Sen så vill jag även, om vi nu stannar kvar vid lördagskvällen, vill ge en eloge till Fredrik Magnus Kinderägget Samuelsson Jansson som trots 5 plates med buffé inte tog ett enda chips. Och där snackar vi liksom dedicated lifestyle Tammer 2013 stek rakt igenom. Extremt strikt diet måste jag säga. Snacket gick hårt skönda efter den strikta makronutrientfördelningen. Stockens glädje på 200 kastruller i mark lördag. Enormt skoj att se. Såg ut som ett barn på julafton. Överlycklig. Arnolds Gangnam Style Dance som Arnold. Enormt inspirerande. Uffe Sarreborn. Hoppas han på. Kika på klippet och filmen kommer ut. Bra kille, bra kar Uffe. Mycket bra kar. Vad ska vi mer ta upp? Ja men jag och Blondie fick ju här en 4 kvalitetsnätter. Aningen störda av Orient Expressen då de kom upp torsdag kväll med konstapel Proxy i spetsen inspatserandes 1:30 torsdag natt. Men det här var skoj. Det här var riktigt skoj. Vi hittade verkligen varann och superkille. Alla var superkillar. Sen är vissa lite mer så att de vill uttrycka sig i text och vissa lite mer uttrycka sig verbalt och ja, jag är väl en av få som vill göra både och. Men, vad skoj.
imponerade lite mycket. En till skärlig skön grej var ju där fredagspasset där vi tränade och Magnus då. Fredrik skrek fram 5 Axel Jönsson i benpressen. Skulle gå för en 5-10 reps, men det var slutet väl på en 60-70 reps eller något sånt där. Kinderäget style, volym. Overdo it, lifestyle liksom. Sen Krilles Älvsbyhusjacka, söndag. Stack väl ut lite grann. En XL, fyllde ut han bra. Något bättre vokabulär på Krilles söndag än fredag, måste jag säga. Han mognade in i lägret. Kul, kul, kul. Sen har vi då även Konstoppe Proxy då. Ett unikum på många sätt. Ja, när man frågar honom en viss övning eller sådär, vad han har för historia eller pers eller sådana grejer, så får man ju verkligen känslan av att man frågar Stefan Holm på spåret style en fråga. Och det kunde låta ungefär någonting så här, ska jag ge mig på att försöka en imitation. Alltså jag har gjort 220 i böj, 260 i mark, cirka 140 kilo i bänk. Men då ska sägas att jag har väldigt mycket lägre BF nu än då jag satte det i bänk. Nu vet jag inte om det var så kul där, men enormt skönlirare Proxy. Han lämnar verkligen ingenting åt slumpen. Han är superseriös rakt igenom. VD på Volvo på 20 år, är min gissning. Sen har vi ju då några riktigt, riktigt, riktigt till sköna lirare. Nämligen de här grabbarna från västkusten som också deltog i Orientexpressen. Tokrusk hade det ju tufft där i söndags då han fick en stång med lite fel ringar. Så han hade väldigt problem att hitta greppet på stången, alltså greppbredden. Sen så syntes det liksom rakt igenom att han var plågad, för han kunde inte attackera köksvägen som han gjorde hemma i Gävle. Och magnesiumbattlen var ju heller med, så han såg lite begränsad ut och han satt där på bänken. Aningen vilse, men han levererade ändå. Sen har vi då Jave och återigen Sarre som liksom plockar fram sina jerseys där på söndagen. Och även tror jag nästan lördagen va. Och bara allmänt gled omkring och stekte i gymmet. Sen tycker jag också en grej som är väldigt, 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 väldigt viktig att säga är att vi på Fyrklövern är oerhört, oerhört, oerhört tacksamma, glada, hedrade att så många ville komma upp. Folk som har frågat mig om lägen nu är hemma i Piteå fattar ingenting att liksom folk har kommit upp från västkusten, Stockholm, ja men även Luleå, Älvsbyn, Umeå. Enormt skönt. Fredag ska vi kunna gå in på lite mer också. Nu lite saker som dyker upp i huvudet här. Delta Mats kliver fram och greppar starkt mot Karelin där på Fat Grips tävlingen. Vinner på 135 eller 140 kilo tror jag. Karelin faller ihop som ett korthus där. Hade verkligen mina pengar på Karelin, men Delta Mats var seg. Att han sen både nöp Pete Elvin och Spaceball är ju också en prestation i sig. Like a Peanut, där har vi även en kille om vi liksom ska hoppa över till han som lyfter upp med Delta Mats då fredag. Är ju en kille som definitivt är god för en jävla massa torskpaket i marken. Han stod och drog hur lätt som helst 1,85. Jag vet inte vad han kom upp i, 14-15 reps. Och jag tror att 6 stenplattor i marken är bara en... Det är bara frågan om några veckor innan The Nut fixar det. 260 pannor alltså. Sen vill jag även skänka en jävligt stor tacksam eloge till Gurvakt AB. Denna enormt solida kille, Gustav Andersson, som varje morgon stod på tomgångskörning en bra bit innan träningen. Jag tror att jag och SDR spottan 20:09 lördag och 21:15 söndag. Så 1,5 timmes tomgångskörning, dedicated Gurvakt lifestyle. Nöp tag i lite folk som drack lite för mycket lördag kväll. Släppte in folk, skjutsade folk, fotade folk. Enormt tack till dig Göra, superbra.
Sen vill jag givetvis även också, jag vill tacka alla ni, det är lite svårt att hålla reda på 27 pers i huvudet här, det är bara freestyle, men alla ni som kom, enormt skoj, och jag hoppas verkligen att vi kan göra om det. Eventuellt att man kanske kan ha någon dag till för er som kommer långt ifrån. Det blir lite tajt eventuellt, även om det här läget kändes som, det kändes ändå ganska långt, men det var ju för att ni kom kanske torsdag natt. Så det är väl lite grann mina reflektioner av helgen som sådan, och jag känner mig superglad att ha lärt känna så många, och känns riktigt kul att så många har lärt känna varann. Så det här är definitivt någonting att bygga vidare på. Så får vi se vars allting mynnar ut nästa gång, så att säga. Nu har jag snackat i styvt 11 minuter. Styvt, ett uttryck som användes väldigt flitigt under läget. Så nu ska jag gå upp och dra av ett benpass här och hoppa på min diet igen. Ha det bra, alla samma som kom. Och var inte rädd att säga till ni som skulle vilja komma nästa gång. Over and out from Nano Second. Ola Enberg, Fyrklövern. Bye.